Hatet och misstron mot Hillary Clinton är mycket stort och djupt rotat inom FBI. Det här är nya uppgifter som kommer till oss nu och det är tidningen The Guardian som har pratat med en källa inom FBI som säger att för många inom FBI är Hillary Clinton satan personifierad. Man säger också att det interna trycket fick FBI-chefen att till slut med bara två veckor kvar till valet gå ut offentligt och berätta att min Myndigheten granskade nya mail i den mailskandal som har briserat och varit aktuell under det senaste året. Och det handlar ju då alltså om Hillary Clinton och hennes mailkonto. Hon använde en privat server som utrikesminister och har fått mycket hård och stark kritik för detta. Nu säger alltså källor inom FBI att hatet och misstron är djupt rotad inom myndigheten och att det här var en av anledningarna till att man valde att offentliggöra att förundersökningen kommer att återupptas mot Hillary Clinton. Och det här är ju någonting som har påverkat opinionen. De senaste dagarna så har Trump tagit in mycket stort på Hillary Clinton. Många menar att det är tack vare FBI och deras nya utredning.